välkomna till gudstjänst. Vi ska bara få börja den här dagen med att få lovsjunga Gud tillsammans. Så var gärna med precis där du är, så gör vi det här. Fader, tack för att du har förvandlat våra liv från död till liv, Herre. Tack för att vi har nya liv i dig, Jesus. Tack för att vi är dina barn och att vi får komma precis som vi är idag till dig, Fader. Tack för din godhet.
Våra hjärtan längtar
Tackar dig Fader, vi prisar ditt namn. Vi tackar dig Fader för din godhet, för din nåd, för din kärlek. Ja, du inte bara har kärlek, du är kärleken. Vi sjunger i den här sången, jag flyr till honom, hans famn är öppen. Paulus han sa så här, eller författaren till Hebreerbrevet, att låt oss därför komma frimodigt inför nådens tron. Är du glad att Guds tron inte är en domens tron, det är en nådens tron. Och så sa han, för att där finna hjälp i rätt tid. Vi har ett par bönämnen som har kommit in och vi ska lyfta dem på ett frimodigt sätt inför Gud. Hans famn är öppen, vi flyr till honom med det som är våra behov, det som också kan kännas jobbigt i livet, för att finna hjälp. Gud vill ge hjälp i rätt tid, in i den situation som vi befinner oss i. Här finns någon som vill be till Gud om vägledning för ett rätt jobb. Att han öppnar mina ögon för att det jag inte ser som han vill att jag ska se. Här finns ett annat bönämne som handlar om en tjej som saknar kyrkan och vill ta sig tillbaka till kyrkan. Hjälp henne i vägledning och beslut handlar bönämnet om. Vi får upp lite fler bönämnen också på skärmen och känn dig fri att kanske välja något av de här bönämnena just nu och be speciellt för det. Fader, vi tackar dig att vi får komma frimodigt inför dig. Vi tackar dig att vi får lägga fram allt som bekymrar oss för att du har omsorg om oss. Jag vill be för den här tjejen speciellt som saknar gemenskapen i kyrkan, som vill komma rätt med sitt liv, som behöver få fatta beslut, och vi ber om din hjälp, din vägledning. Jag ber också Fader för den här som behöver ett jobb, som behöver kunna välja ett rätt jobb, som behöver kunna se klart i den här tiden. Vi tackar dig Fader att dina tankar om oss inte är ofärdens, utan det är goda tankar, det är fridens tankar för att bereda en framtid och ett hopp. Och Fader, jag ber nu för henne att du ska vägleda henne. Vi ber också Fader för de här andra bitarna. Jag ber speciellt nu Fader för alla som jobbar inom sjukvården och speciellt de som hanterar hela den här coronatiden, den här smittan, den här sjukdomen och alla som är drabbade av den sjukdomen. Du ser allt det de möter av sjukdom, av sorg, av nöd. Vi ber om extra styrka, vi ber om extra hjälp Fader med allt det här. Det finns så mycket områden, det finns så mycket sätt Fader som det behövs hjälp Fader. Vi ber Fader, du som kallar dig själv för Herren vår läkare. Jesus, du som tog våra sjukdomar på dig.
Du som botade de sjuka, du som har sån omsorg om de som är drabbade. Vi ber att du ska kliva in i allt det här som vi upplever just nu i Sverige. Och att du ska avvända den här sjukdomen ifrån Sverige. Vi ber dig, Fader, att det får ta ett slut, att det får ta ett stopp. Vi ropar till dig, Fader, att inga fler ska behöva dö, att inga fler ska behöva lida. I Jesu namn vi ber. Vi tar den här sången igen. Ta oss med. Varsågoda. Härligt att få lovsjunga Gud. Jag vill hälsa var och en mycket varmt välkommen till Pingstkyrkan i Skövde här idag, till vår online-gudstjänst. Vem du än är, var du än kommer ifrån, du är så hjärtligt välkommen. Paulus, han sa så här vid ett, skrev så här vid ett tillfälle: hälsa varandra med en helig kyss. Och vet du vad? En helig kyss, det kan vara ett uppmuntrande ord till någon. Det kan vara någonting som du hälsar någon som sitter där i samma rum med dig idag. Bara ett uppmuntrande ord som kan vara: vad fin du är. Vilken fin frisyr du är. Du är en underbar människa. Kanske skicka ett sms till någon. Varför inte skriva på vårt Facebookflöde liksom och hälsa alla som är med nu idag. Och vi vill också på ett speciellt sätt också hälsa Kristus Center i Götene och Pingstkyrkan i Tidaholm mycket varmt välkomna. Ni är med och deltar i vår gudstjänst på ett speciellt sätt idag. Ja, vi ska nu se på ett litet videoklipp. Den här sommaren så har vi ett speciellt tema som är Vi tror. Ett tema om trons grundstenar, någonting som bygger på den apostoliska trosbekännelsen. Och till det här varje söndag så får vi ett härligt vittnesbörd om hur någon människa i olika åldrar med olika bakgrunder någonstans i livet landade i en tro på Gud. Så häng med, varsågod. Alexander Moberg, jag är 25 år gammal och jag är uppvuxen i en kristen familj. Jag är fosterplacerad och hamnar i den bästa familjen ever. Mina föräldrar är Bengt och Nete Jennesjö och ja, som sagt, jag är uppvuxen i en väldigt trygg och säker miljö. Men som många andra ungdomar så driftade jag, och det är ganska rejält, under tonåren. Där jag mådde väldigt dåligt och var destruktiv och visste inte vem jag var och så vidare. Och det ena ledde till det andra. Och det liksom nådde sin kulmen 2012, där allt bara kraschade under mina fötter och jag mådde riktigt, riktigt dåligt. Och hösten 2012 så fick jag en fråga om att hänga med på en kristen konferens. Och jag tackade ja till det. Jag har ingen aning om varför, jag hade väl förmodligen inget bättre att göra. Men jag tackade ja i alla fall och hängde med några polare upp till en kristen konferens. Och jag stod längst bak på ett möte där. Och iakttog folk när de lovsjöng till Gud och liksom bad och liksom fokuserade på Gud, så iakttog jag alla andra. Och jag har alltid så här haft svårt med att fokusera på mig själv och ta tid och fokusera och liksom blunda eller så här. Och har alltid fokuserat på allt annat, och det spelar ingen roll om det var i kyrkan eller om det var i skolmiljö, utan jag har alltid haft svårt att fokusera. Och det hade jag där och då med, men jag beslöt mig för att sluta mina ögon och sträcka upp mina händer i lovsången och bara, ja, men se om it's for real liksom, testa om Gud, om du nu finns, då får du faktiskt visa dig för mig, låt mig förstå att du finns, låt mig få erfara din kärlek. Och jag hann inte ens räcka upp min hand för mina tårar började fällas ner för min kind.
Och jag bara visste att det finns en Gud. Jag fick en varm känsla på insidan. Det bara brann till i hjärtat på mig. Och jag kände en kärlek som jag aldrig någonsin hade erfarit tidigare på den nivån. Och jag visste att oavsett om det var kaos utanför mig och i de yttre omständigheterna, så visste jag att jag hade en frid på insidan som skulle bära mig vidare. Och det ena ledde till det andra där med, och veckan efter så beslöt jag mig för att döpa mig, och det är det bästa valet man kan göra. Och efter det så gick jag bibelskola och har fortsatt vandra med Jesus sedan dess. Men ja, allting började med att jag fick en känsla att Gud är personlig, Gud är for real, och därför tror jag. Underbart. Och så vill jag hälsa alla mycket varmt välkomna nu. På onsdag så kommer vi att ha någonting som vi kallar för Sommarconnect. Det är ju så här under sommaren att våra Connect-grupper som möts i hemmen har lite sommaruppehåll. Men vi vill ändå se till att skapa möjligheter för en härlig, rik gemenskap. Och nu på onsdag så har vi då Sommarconnect 18.30. Och det är beläget i Bolognerskogen vid Bolognersjön. Du är varmt välkommen dit. Ta med dig din egen picknick, så har vi picknick tillsammans och hittar på en del kul saker. Jag vill också säga till dig som är helt ny, som kanske aldrig har satt din fot här i Pingstkyrkan och känner att ja, men jag skulle så gärna vilja komma med, men jag känner ju ingen i Pingstkyrkan. Hur ska jag bära mig åt? Varför inte bara skicka oss ett mejl, gå in på vår hemsida, ta kontakt med oss. Det finns flera sätt att ta kontakt med oss på, och då kan vi höra av oss till dig, och sen kommer vi att se till så att du blir inkluderad, att du inte hamnar ensam, utan du får börja bygga relationer. Och du ska veta också att vår gemenskap, den här kyrkan, det är en väldigt kravlös miljö. Du får vara med på dina villkor och bara utforska tron på Gud, därför att det handlar inte om att acceptera ett regelverk, utan det handlar om att få en relation med Gud. Nu ska vi ha, och i övrigt vill jag också säga att du kan informera dig om vad som händer i kyrkan här genom att bara gå in på vår hemsida www.skövdepingst.se. Simon, vad händer nu? Yeah. Ja, vi ska alldeles strax vara med och göra en insamling, och det var så gött, jag var ute och sprang igår. Jag har haft lite dålig sån fart på den delen, men äntligen kom jag ut och jag hittade inte mina hörlurar någonstans, så jag sprang utan liksom någonting i öronen. Och när jag sprang där så började Gud tala med mig faktiskt. Så vi hade ett litet samtal där på löprundan. Och han talade med mig om Hjärta för huset, det som vi gör en gång om året, en insamling. Och han la en hel liksom, bara ett budskap, en strategi, någonting personligt som kommer handla och beröra våran Hjärta för huset i år. Så jag är taggad, jag skulle vilja berätta det här nu. Det är därför jag liksom redan nu pratar om det på insamlingen, men det var så härligt just att Gud talade om givande. Och jag ska läsa ett bibelord från första krönikeboken 21 och 18. Det står så här att Herrens ängel befallde Gad att säga till David att gå och resa ett altare åt Herren på Jebusiten Ornans tröskplats. Och David gick på grund av det ord som Gad hade talat i Herrens namn. David uppmuntrades att bygga ett altare, en plats att ge någonting till Gud. Gud talade till David om givande. Och jag funderar på, när talade du senast med Gud om ditt givande? Jag blev så uppmuntrad också, för någon vecka sedan på studenten så träffade jag en av våra unga män här i kyrkan som håller på med musik. Och han berättade att han för några år sedan satt på vår kvällsbibelskola Equip. Och vi talade den kvällen om Bibelns syn på ekonomi. Och det träffade honom. Och där när han satt, eller liksom i samband med det, så började han tala med Gud om sin ekonomi. Han hade en dröm om att få leva på sin musik, men var långt ifrån det då. Men så sa han till Gud: Gud, om du bara låter mig få leva på min musik, så ska jag alltid ge dig tionde. Då ska jag ge dig av det som du välsignar dig med. Så Gud, låt mig få lyckas, låt mig få kunna leva på det som jag brinner för. Nu några år senare så är han på en plats där han faktiskt, tack vare ett hårt slit och bra musik, så är han på den plats att han faktiskt kan leva på sin musik som en ung man. Och så sa han till mig, han var så tacksam, jag är så tacksam till Gud, sa han, att han har hjälpt mig. Och så påminner han mig, han sa inför mig det här beslutet, det här löftet om att också vara med och ge tionde av det som Gud vill signa honom med. Jag blir så uppmuntrad att tala
med Gud om sin ekonomi. Och då vill han vara med oss, han vill hjälpa oss, han vill leda oss i det. Bara uppmuntra dig att tala med Gud om din ekonomi. Och lita på honom med det som han vill signa dig med. Och lyssna på mycket musik så vi får in mycket pengar. Nej, men det är bra. Hörrni, du ska vara med nu och ge till vår kyrka på lite olika sätt. Du kan swisha, kanske enklast. Bankgiro är bra för den som vill ge regelbundet. Tillhör du Tidaholm eller Tidaholm Pingst eller Götene Kristet Center, så kan du ge till de swishnumren som också syns på skärmen. Så bara var med och ge utifrån ditt hjärta och låt Gud tala med Gud om din ekonomi. Kanske är det så att han vill utmana dig och också vill välsigna dig i ditt givande. Gud vill välsigna dig och tack så jättemycket för din gåva. Amen. Smyckat tal och ängar
Amen. Gud, jag tackar dig för att vi just nu får öppna våra hjärtan och ta emot. Gud, jag ber om att ditt ord ska bli levande, att du ska tala, att du ska verka, att du ska bli på riktigt för oss. I Jesu namn. Och hela gänget sa, amen, amen. Underbart. Tack så jättemycket. Jag älskar att få höra de här personliga storyna. Personer då, idag Alexander. Därför att tron är personlig, men den är inte privat. Det är en viktig skillnad. Tron är personlig, men den är inte privat. Men den kristna tron är inte bara personlig, utan den är också gemensam. Den är inte kollektiv på ett sätt som att vi alla har samma tro, oavsett bara vi är födda i samma land. Men den är gemensam. Så vi har en tro som både är personlig och gemensam. Och det är därför jag tycker det är spännande att få ha det här sommartemat nu. Vi tror om trons grundstenar, där vi både får höra om det personliga vittnesbördet, men också vad vi tror på gemensamt. Och det är precis vad det här handlar om. Vi ska fortsätta nu. Förra veckan talade jag om att vi tror på Gud Fader. Och trosbekännelsen apostoliska fortsätter så här. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Och det är det jag ska tala om idag, att vi tror på himmelens och jordens skapare. Vi tror på himmelens och jordens skapare. Och det är en del av den kristna tron. När Gud ska uppenbara sig för oss genom hela Bibeln, så gör han det genom att berätta sitt namn. Och då, men vadå, Gud är väl Gud? Jo, Gud är Gud, absolut. Men det finns många gudar som omnämns på många olika sätt. Men Gud presenterar sig, vem han är, vad han har för egenskaper, vad han vill göra i oss, vem han vill vara för oss, genom sina namn. Genom hela Bibeln presenterar han en mängd olika namn. Vi brukar tala om Guds förbundsnamn till exempel, att Gud är Herren vår läkare, Gud är Herren vår frid, han är vår herde, han är vår rättfärdighet och så vidare. Allt det talar om vem han är. Men det första sättet som Gud gör sig känd för oss är just som skapare. Första Mosebok 14. Och från vers 18 till 19 så kommer vi in här i storyn om Abraham, trons fader brukar han kallas. Den som blev starten liksom på Israels folk och Guds folk. Starten på förbundet mellan Gud och människor. Och så här står det när han möter Melkisedek, en präst vid hans, i den här tiden. I första Mosebok 14. Nu är jag i fel Mosebok. I andra Mosebok, där står det ingenting om det. Första Mosebok 14. Och från vers 18. Där står det: Melkisedek, kungen i Salem, lät bära ut bröd och vin. Lite nattvardsfeeling här. Han var präst åt Gud den högste. Han välsignade Abraham och sa: välsignad vara Abraham av Gud den högste, skapare av himmel och jord. Det var det sättet som de första människorna lärde känna Gud som. De lärde känna honom som den högste. För vem annars skulle kunna skapa himmel och jord? Och han var den högsta också, för att han var skapare av himmel och jord. Han var allsmäktig. Så mäktig att han kunde till och med skapa utifrån sin allmakt. Och Gud som skapare, det löper som en röd tråd genom hela Bibeln. Det börjar ju såklart med att Gud faktiskt skapar universum. Att han skapar dig och mig. Att han har en plan, att han vill komma in i gemenskap med oss. Sen vet vi att det faller ganska snart, Adam och Eva faller, och delar av skapelsen går förlorad, den går sönder. Och sen löper hela frälsningshistorien som går fram till Jesus, som går ut på, och vi väntar fortfarande på det, att skapelsen ska återupprättas, att det ska bli det som Gud en gång hade tänkt. Så skapelsen är så viktig för oss att förstå vem Gud är, hans planer och vad han också vill göra i och genom oss. Det är inte bara så att det här är liksom i första Mosebok, utan det är en självklarhet även i Nya Testamentet. Vi ska läsa ett sånt bibelord bara ifrån Kolosserbrevet, kapitel 1, vers 16-17. Paulus säger så här, att i honom skapades allt i himlen och på jorden. Det synliga och det osynliga. Tronfurstar och herradömen. Makter och väldigheter. Allt är skapat genom honom och till honom. Han är till före allting, och allt består genom honom. Fantastiska verser som egentligen sammanfattar hela min predikan. Men
Man får ju såklart fundera på hur hamnade vi här? En av människans största existentiella frågor. Någonting som vi alltid förr eller senare frågar oss själva. Är det faktum, hur hamnade vi här? Hur hamnade vi här? Vad är orsaken till att vi går på den här jorden, att just våran planet är befolkad? Det är frågor som kommer till oss vid olika tid i våra liv. En del börjar fundera på redan som litet barn, kanske någon kommer in i det längre senare. Men förr eller senare så tror jag vi alla ställer oss frågan, hur hamnade vi här? Och om vi har den frågan så kommer också en naturlig följdfråga. Varför hamnade vi här? Hur hamnade vi här? Och varför hamnade vi här? Och det är precis här som tro och vetenskap kompletterar varandra. I sekulariseringen i Sverige, jag pratade lite om det förra veckan, otroligt sekulariserat Sverige, otroligt individualiserat Sverige, så vill vi väldigt ofta ställa tro och vetenskap, inte bara i Sverige, men i stora delar av hela västvärlden, vill vi ställa tro och vetenskap i kontrast till varandra. Men jag tror tvärtom att de behöver varandra. För där vetenskapen i bästa fall kan svara på frågan hur, så kan tron svara på frågan varför. Vetenskapen kan väldigt, väldigt sällan svara på just frågan varför. Ja visst, vi förstår hur det skedde, men varför skedde det? Okej, vi kanske kan förstå hur jorden kom till, men varför kom den till? Och tron på Gud som skapare av himmel och jord är, som jag redan sagt, en del av den kristna trons fundament. Och ni vet, ni kanske redan har listat ut det, men hela Bibeln börjar ju faktiskt med orden. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och det första som händer i Bibeln är ju skapelseberättelsen. Det är ganska rimligt på ett sätt att vi börjar i början. Men är det överhuvudtaget rimligt att anta att Gud har skapat allt när vi då har liksom andra svar att få? När vi nu har en sån övertygande teori, till exempel som Big Bang, är det då fortfarande rimligt att liksom ha med Gud i ekvationen? Är det inte så att vi nu äntligen har fått de här svaren vi söker? Jag tror absolut att Big Bang är inte någonting som motbevisar Guds existens. Jag skulle säga att Big Bang, det är tvärtom ett starkt argument för Guds existens. När jag växte upp som kristen så inser jag att det här ofta ställs i kontrast till varandra. Nu, det här ämnet är så stort att börja prata om skapelse kontra evolution. Börja prata om liksom de här frågorna, vetenskap kontra tro. Och det kunde vi ägnat hela året åt att predika om. Och det finns så mycket information att få. Jag ska bara ge dig två tips. Du som vill liksom djupdyka lite mer, du som känner att du vill ha lite mer kött på benen. Gå hemskt gärna in på apologia.se. Apologia.se. Det är tidigare Credo-akademin. Där finns massa bra böcker. De bästa liksom böckerna översatta till svenska om just de här ämnena är väldigt ofta översatta av just Apologia. Och jag vill också tipsa dig som är lite mer med att läsa böcker. Vem orkar liksom? Jag gillar poddar. Jag gillar poddar personligen. Och då vill jag tipsa dig bara om en podd, nämligen en podd som heter Trovärdigt? Frågetecken. Som min kollega och vän Mattias Engström i Skogsorkyrkan har startat med en vän. Som handlar just om att diskutera tro och vetenskap på ett lite mer lättillgängligt sätt. Så vill du ha en podd, Trovärdigt? Frågetecken. Vill du ha lite mer böcker och andra bra tips, apologia.se, och därmed lämnar jag det. Men jag har vuxit upp med en tro på att det här med Big Bang och tron på Gud som skapare, att det liksom, det kan man inte förena. Därför att vi har så ofta då blandat ihop Big Bang med evolutionsteorin. Och jag skulle väl kunna bara slänga ut det. Jag tror inte att vi kan omfamna evolutionsteorin sådan den är presenterad och förena det med en tro på Bibelns Gud. Det tror jag är svårt. Men tro på Big Bang? Ja, men absolut. Förra veckan, och jag har sagt det flera gånger nu, så nu måste jag verkligen leverera här. Jag lovade det bästa argumentet som finns för Guds existens. Wow! Jag känner att jag liksom, det gäller nu att leverera till löftena. Men jag tror det, jag menar det. Det här är det bästa argumentet för Guds existens som finns. Och
Förra veckan så talade vi om det moraliska gudsargumentet, att det faktum att det finns gott och ont är ett argument för, som pekar på att det finns en gud. Men det finns någonting som har ett ännu finare ord, nämligen det kosmologiska gudsargumentet. Och vissa har vi kanske redan listat ut att det är säkert det här han kommer prata om. Och var får du allt det här ifrån då, Simon? Ja, jag får det inte från så mycket, utan som så mycket annan modern apologetik så har det gjorts, liksom utvecklats och bearbetats av en man som heter William Lane Craig. Så vill du lägga ett namn på minnet så är William Lane Craig, en professor och en gigant i liksom apologetik, alltså trons försvar och alla de här frågorna. Han har tagit det här argumentet som har funnits långt, långt tillbaka. Han har spårat de här tankarna tillbaka till 1000-talet. Men han har tagit det, bearbetat det och gjort det väldigt tillgängligt genom tre enkla påståenden. Och de kommer här. Nummer ett, allting som börjar existera måste ha en orsak. Nummer två, universum har börjat existera. Nummer tre, alltså måste universum ha en orsak. Enkelt. Nummer ett nu då. Jag menar att det här då visar för oss att vi behöver en Gud. Det behövs en Gud. Men bara för att gå in lite djupare på det här nu då. Allting som börjar existera har en orsak. Säg att du går på stranden. Och så, som en del av er säkert kommer göra. Och så kommer du fram till en plats där det ligger lite stenar så här på stranden. Och kanske vi kan få en liten närbild på det här. Men du hittar bara liksom lite random stenar som ligger utspridda på stranden. Jag tror inte så många av oss skulle tänka att här finns det en tanke, här finns det en designer. Därför att det ligger bara huller om buller. Men säg att de här stenarna skulle forma en form eller en bokstav. Nu har jag lite för få stenar för att göra hela mitt budskap. Men säg att du skulle komma fram till stranden och så hittar du bokstäverna C, hjärta, S. Och du genast skulle du tänka det finns en orsak. Det finns en designer. Här har en människa varit. En så enkel form som ett C, hjärta, S skulle få dig att tänka, självklart finns det en designer. Självklart finns det en människa här. Eller flera människor. Kanske har de namn som börjar på C och S och kanske de förälskade varandra. Allt det skulle du anta utifrån en så enkel sak som ett C, hjärta, S format på en strand. Och jag tror få av oss skulle tänka, du skulle till och med kunna vara på en öde ö och tänka, det har varit människor här. Därför att en sån design, du skulle inte tro att någonting annat skulle ha orsakat det. Det kanske blåste mycket igår kväll. Så tänker du, oj vilken storm det var. Det har format en C-hjärta S på stranden. Ingen av oss skulle tänka så. Eller så är du helt kock och du tänker, det finns ingen anledning. Det har inte blåst, det har inte kommit vatten, inga strömmar, inga djur, inga människor. Det bara ligger C-hjärta S skrivet på stranden. Få av oss, om någon skulle tänka det. För att allting som börjar existera har en orsak. Och det argumentet tror jag att de flesta av oss skulle vara överens om. Oavsett om du kallar dig ateist, kristen, buddhist, liksom, vad vet jag, socialist eller humanist. Eller vad du än kallar dig, så tror jag alla kan vara överens om det här påståendet. Och då är bara kommit till påstående nummer två. Okej, universum har börjat existera. Det här påståendet däremot har varit en lång diskussion omkring. Grekiska tänkare som Platon och Aristoteles tänkte att materia har alltid funnits. Sen kanske den har förändrats, men materia har alltid funnits. Alltså har universum alltid funnits. Medan judiska tänkare och kanske andra också framför och ville argumentera för att nej, det finns en början. Universum har börjat existera och de hämtar ju såklart det ifrån det som vi har läst här, skapelseberättelsen. Filosofiskt blir det dödläge, eftersom att båda argumenten liksom rent filosofiskt kan ha lika goda orsaker. Men det som ändrar detta är ju det som då brukar beskrivas som vetenskapens mest framgångsrika teori, nämligen Big Bang. Varför beskrivs den som den mest framgångsrika teorin? Jo, för att den gång på gång bekräftas av olika iakttagelser och därför ses det som en framgångsrik teori. En dålig teori kommer ju att motbevisas om ett år eller om 10 år eller om 100 år. Men Big Bang tycks bekräftas gång på gång.
Allt den här, liksom, och det här sammantaget nu, alltså jag är ingen Big Bang expert va, men det bygger ju på att hela universum börjat existera utifrån en enda punkt, en singularitet, och sen har den hastigt expanderat, hastigt exploderat och format universum. Väldigt enkelt, Big Bang på 20 sekunder. Och två saker ger i huvudsak argument för att universum har börjat existera. Det är så att det expanderar. Vi har iakttagit att universum expanderar. Och om det expanderar, om man skulle spola tillbaka, då innebär det att det någon gång har liksom kommit från en punkt, då, vilket då bekräftar detta. Vi har också kunnat iaktta att universum kallnar. Och nu säger jag, men vad snackar om? Medeltemperaturen på jorden ökar. Jo, men universum i sin helhet kallnar. Och man menar ju att det var en extrem värme där i början av Big Bang. Men nu så kallnar det. Precis som om det här hade varit ett glas med kokande vatten. Och så kommer jag fram och så tar jag det glaset. Och så skulle jag göra som min son. Jag skulle säga, aj, aj. Och så skulle han känt på det. Det är varmt. Då skulle jag anta att nyligen så har det här kanske kokat, det här vattnet. Men nu håller det på att kallna, eftersom att om det inte tillförs ny energi i slutet system så kommer det kallna. Och så är det med universum då. Återigen förenklat. Universum expanderar, universum kallnar. Och säkert andra orsaker visar för oss att universum har börjat existera. Därom är, tror jag, de allra flesta seriösa vetenskapsmän överens. Sådär va. Och det här blir ett jätteproblem för ateistiska tänkare. För den som vill framföra en rent ateistisk livssyn, så är det här ett jätteproblem. För det leder oss fram till orsak nummer tre. Eller påstående nummer tre, att universum måste ha en orsak. Precis som C, hjärta, S, så självklart måste ha en orsak, så tror jag inte att ju mer komplicerat någonting är, desto mindre behöver en orsak. Jag tänker tvärtom. Ju mer komplicerat någonting är, desto mer anledning till att det faktiskt har en orsak. Så att en del tycks tycka att det är självklart att mobiltelefonen, att Bibeln, att den här talarstolen, att den här jackan, att den här frisyren rent av har en designer. Så tycks man acceptera det tanket att nej, men hela universum, det mest avancerade och komplicerade som finns, det har ingen orsak. Det är för mig tro. Den som undrar, hur kan du tro på Gud? Jag säger, hur kan du inte tro på Gud? Det imponerar mig mycket, mycket mer. Och som sagt, vad skulle kunna orsaka S? Och då får man fundera på, vad kan ha orsakat universum? Vad är det då? Om det nu har en orsak, vad är det som har orsakat det? Vad skulle kunna orsaka, som sagt, ett S, hjärta C på stranden? Jo, som sagt, en eller flera människor av normal intelligens. Det krävs inte så jättemycket. Det krävs ingen högskoleutbildning. Du skulle inte tänka, oj, här har en ingenjör varit framme. Du kan tänka, nej, det kanske var ett barn. Eller det kanske var ett ungt par. Kanske var ett gammalt par. Men det ser lite darrigt ut på handstilen. Jag vet inte. Men du skulle anta en eller flera människor. Förmodligen så står S och C för personers namn. Förmodligen står hjärtat för... det finns en personlig förklaring bakom varför är just C, hjärta S. Och vad skulle kunna orsaka universums existens? För det första, det måste vara något otroligt kraftfullt. Det måste vara något som har sån kraft att vi knappt kan ta på den. Det kan inte vara vad som helst. Det måste vara någonting tidlöst, för innan universum så fanns ju inte tid så som vi känner den. Så det måste vara någonting som står utanför tiden. Det måste också vara någonting som är immateriellt, som alltså inte består av atomer som allt annat vi känner. De här stenarna, tillika jag själv, består av atomer. Men här måste vara någonting som inte består av materia, för innan universum fanns så fanns inte materia. Och till sist, det måste vara någonting personligt. Varför måste det vara personligt? Vad snackar du om? Jo, men varför? De här personerna som har format C, hjärta, S. Varför har de gjort det? Ja, inte var det för att de hette Kalle och Åda. Och därför skrev de, Kalle kan det vara C, men Kalle och Bertil. Nej, det blev fel igen. Bertil och Åda. De skulle inte skriva C, hjärta, S. Det finns en personlig orsak. Säg att du kommer hem och det kokar vatten på spisen. Och du frågar dig själv, varför kokar det vatten? Jo, men molekylerna, de har börjat röra på sig, och till slut så börjar det koka när de når temperaturen 100 grader. Ja, det är en fysisk förklaring hur det har skett.
vetenskapen kan förklara för oss hur vattnet börjar koka. Men det den inte kan förklara för oss är varför det kokar. Och då skulle en personlig förklaring kunna vara det att jo, jag vet att du gillar en kopp te när du kommer hem från jobbet och därför kokar vattnet. Varför existerar universum? Varför väljer någonting oerhört kraftfullt, någonting tidlöst, någonting immateriellt att skapa universum? Eller att initiera universum, varför gör den det? Jo, för att det finns någonting personligt bakom. Han, hon, den, det måste ha en personlig orsak. Att tänka sig att det inte finns en personlig kraft som ligger bakom är som att tänka att stormen skulle orsaka S hjärta C på stranden. Att tänka att det inte finns någon orsak överhuvudtaget är som att tänka att det bara har skett. Det är ingenting som uppstår ur ingenting. Ja, det låter osannolikt. Och det är här som blir så jobbigt för ateistiska tänkare, vetenskapsmän och så vidare. Som oavsett till vilket pris som helst vill hålla borta tanken på Guds existens. Richard Dawkins är en av vår tids mest främsta vetenskapsmän och ateistiska tänkare på det området. Han säger så här, biologi är studiet av komplexa ting som ger skenet av att ha blivit designade för ett syfte. Det verkar som att det har blivit designat av ett syfte, men det har det inte. För i så fall finns Gud. Och det, så kan vi inte ha det. Så vi ska jobba emot vår intuition som förklarar hur självklart det på ett sätt är. Därför att det kräver en Gud. Kraftfullt, tidlöst, immateriellt, personligt. Vet ni vad detta låter som? Det låter som Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Det är precis vem det låter som. Gud är allsmäktig. Bibeln är full av det. Gud är omnipotent. Han kan göra allt. Gud är tidlös. Bibeln säger att från evighet till evighet är du Gud. För det är klart att den flesta säger, jo, men vem skapade Gud? Ja, ingen. Ja, men allt som har, vem orsakade Gud? Ingen. Han har inte börjat existera, därför behöver han ingen orsak. Han står utanför tid. Vi tänker tid från punkt A till punkt B. Där börjar det, där slutar det. Men om du tänker att Gud är som en cirkel. Guds tidsperspektiv är som en cirkel. Vart börjar och vart slutar en cirkel? Vart börjar och vart slutar Gud? Ingenstans, därför att från evighet till evighet så är du Gud. Bibeln säger att Gud är allestädes närvarande. Han finns överallt på samma gång. Han finns hos varje troende. Han bor i varje hjärta som har sagt sitt ja till Jesus. Alltså är han immateriell. Han är inte bunden till att vara fysiskt på en och samma plats, för att han står utanför tid och rum. Han är inte materiell. Gud är också en person. Fader, son, heligande. Han är personlig. Trots det så är Gud för så många okänd. Många kallar sig ateister. För att det är det som är kanske norm eller gängse i Sverige. Eller kanske agnostiker. Alltså vi tror på någonting, vi vågar inte, eller kan inte, eller vill inte ta ställning till vad detta något ska vara. Men så fort någon dör så är typ alla teister. Då tror helt plötsligt de flesta på Gud. Därför att nu när han har dött så har han gått för att vara i himlen. Nu har han gått för att vara bland änglarna. Nu har han gått och vi ska ses igen. Nästan alla svenskar pratar på det sättet när någon väl har dött. Även om de hela sitt liv talar om att nej, jag tror inte på Gud, jag tror inte på kyrka, jag behöver ingen tro, jag behöver inte Bibeln. Men när jag dör, ja, då är vi ganska nakna, då behöver vi alla Gud. Paulus upplevde precis det här när han höll sitt välkända tal på Areopagen i Aten i Apostlagärningarna 17. Så är det precis det här som sker. Därför att du vet, när det kommer till din tro, när det kommer till din övertygelse, så är det ingen annan än du själv som kan fatta ett beslut. Ingen annan än du själv som kan bestämma vad du tror på. Därför att tron är personlig.
Den är inte kollektiv, som att vi inte behöver ta ställning. Den är gemensam, men inte kollektiv. Den är personlig, men inte privat. Paulus säger så här i sitt tal på Areopagen. I Apostlagärningarna 17 från vers 23. När jag har gått omkring och sett era gudabilder har jag nämligen också funnit ett altare med inskriften åt en okänd gud. Vad ni alltså tillber utan att känna, det predikar jag för er. Gud är den som har skapat världen och allt som är i den. Han som är herre över himmel och jord bor inte i tempel som är gjorda av människohand. Inte heller låter han betjäna sig av människohänder som om han behövde något. Han som åt alla ger liv och anda och allt. Och han har av en enda människa skapat alla människor och folk för att de ska bo över hela jorden. Han har fastställt bestämda tider, utsakat de gränser inom vilka de ska bo. För att de ska söka Gud, om de möjligen skulle kunna treva sig fram till honom och finna honom. Fast han inte är långt borta från någon enda av oss. Till honom är det vi lever, rör oss och är till. Så som även några av er egna skaldrar har sagt, vi är av hans släkt. De tillbar en okänd Gud. Big Bang behöver en första orsak för att kunna förklaras. Big Bang behöver Gud helt enkelt. Våra liv behöver Gud för att få mening och moralisk kompass. Min själ behöver en frälsare för att inte gå förlorad. Det är att vi behöver Gud. Det Paulus säger att det ni tillber utan att känna, det predikar jag för er. Du behöver inte söka längre, därför att hopp finns här. Hopp finns här. Gud är här på denna plats och du kanske inte ens visste om det. Du vet att Gud säger det här, att Gud behöver inte dig och mig eller det vi har att erbjuda. Han är uppe överallt. Ändå ger han dig och mig liv och anda och allt. Gud ger oss allt som vi behöver. Varför då? Det fortsätter att för att de ska söka honom och finna honom. Han är inte långt borta från någon. Faktum är att du aldrig är så mycket dig själv som när du kommer till Gud. Varför då? För att vi är av hans släkt. Vi är av hans släkt. Du har ditt ursprung i Gud. Först i honom kan du finna vem du är. Att komma till Gud är att komma hem. Att komma till Gud är att inte längre tillbe en okänd Gud, utan att få en personlig relation med han som har orsakat allt. Du är välkommen att söka i alla olika riktningar, alla olika religioner, alla olika livsåskådningar, alla olika vetenskapliga vetenskapliga texter och allt vad det är för någonting. Men jag tror att du inte behöver söka längre. Jag tror att du kan få komma hem och säga, Gud, jag tar emot dig. Gud, jag är av din släkt. Och nu ska du få tillfället att göra just det. Du vet att det spelar ingen roll vad du har varit och svirat, precis som Alexander berättade. Det spelar ingen roll vad du har varit och snurrat, för när ett barn kommer hem om kvällen, när barnet kommer hem och knackar på dörren till sina kärleksfulla föräldrar, så omsluts den av en öppen famn, av en varm famn, oavsett var du varit någonstans. Och du kan också få uppleva, precis som Alexander, att Gud är personlig. Han vill lära känna dig. Han vill inte bara vara ett vetenskapligt argument. Han vill vara din personliga frälsare och vän. Just nu vill jag be med dig. Jag vill be med dig som vill säga ditt ja till Jesus. Som vill öppna ditt hjärta och inte längre tillbe en okänd Gud. Du som inser att det är inte särskilt ärligt att bara tro på Gud den dagen vi är på begravning. Utan tror jag på Gud där, då kanske jag borde tro på Gud alla livets dagar.
då kanske jag borde inse att allting i min intuition, allting som vi ser, tyder på att det finns en skapare. Biologi, vetenskap, det tyder på att någon måste ligga bakom detta. Och det är Gud. Du behöver inte söka längre. Om du vill ta emot Jesus i ditt hjärta, så kan du bara öppna ditt hjärta just nu, så kan du få be med mig i en bön. Be med mig i en bön där du säger ditt ja till Jesus. Och var du än är, vart du än tittar, vart du än ser på detta, så kan du få uppleva att han flyttar in i ditt hjärta. Vi gör så här att jag ber först, och så får du gärna be efter mig. Och i den bönen så kommer vi säga vårt ja till Gud, och du kan få bli hans barn. Du är av hans släkt, men du kan också få inse och komma till ett barns rätt. Komma hem till Gud. Vi ber tillsammans. Fader Gud, jag kommer till dig i Jesu namn. Tack att du tar emot mig som ditt eget barn. Välkommen in i mitt hjärta. Förlåt mig all min synd, alla mina misstag, och hjälp mig att leva det liv som du har tänkt. Från denna dag vill jag följa dig, gå med dig. Du är Herre i mitt liv. Amen. Om du bad en bön med ett ärligt hjärta, så har Gud tagit emot dig. Gud den störste, Gud den högste, Gud som har all makt. Ska vi bara sjunga ut det tillsammans? Så store Gud, o store Gud, när vi ser dig, när vi ser det du har skapat, så förstår vi att du har gjort allting. Du står över allting här. I Jesu namn, sjung med oss i Jesu namn.
Någonting som vi tycker om här i Pingstkyrkan att få göra regelbundet är att fira nattvard. Det är inte så lätt och enkelt i de här tiderna utav online-gudstjänst, men faktum är att nästa söndag så ska vi ha med nattvardsfirande i vår online-gudstjänst. Vi skulle vilja uppmuntra dig som är med regelbundet, du som är med nästa söndag, att kanske förbereda dig hemma med någon form av kommunionvin, druvjuice, något bröd. Ni som är Connect-gruppsledare kan också komma till kyrkan och hämta upp paket som vi gör speciellt i ordning, som innehåller en liten fin flaska med kommunionvin, ett par bägare, bröd. Så det är bara att hämta upp i kyrkan också om man inte kan ordna det själv. Och sen är det så också att vi dessutom kommer att dela ut de här fina paketen till alla våra medlemmar. Vi har över 80 medlemmar, dyrbara medlemmar i vår kyrka som är över 70 år. Och vi kommer nu i veckan som kommer att dela ut det här. Och du som tar emot det, du som är över 70 år, så ber vi dig att bara spara på detta fram till söndag, till online-gudstjänsten. Då tar vi det tillsammans, vinet, brödet. Vi vill be för de här paketen. Vart och ett av dem kommer vi att be och välsigna på ett speciellt sätt. Och vi ska göra det nu där det här paketet får symbolisera och representera också de andra paketen. Jag vill läsa ifrån första Korinthierbrevet, det 10:e kapitlet först, där det står: välsignelsens bägare som vi välsignar är inte den gemenskap med Kristi blod. Brödet som vi bryter är inte det gemenskap med Kristi kropp. Nattvard handlar om gemenskap. Det handlar om gemenskap med Gud. Det handlar om gemenskap med varandra. Och det är det som vi vill stärka i den här tiden. I en tid utav isolation, utav distans, så vill vi genom nattvarden stärka gemenskapen. Inte bara med Gud, först och främst med Gud, men också med varandra. Eftersom brödet är ett, är vi som är många en enda kropp. För vi får alla del av ett och samma bröd. Så det stärker också gemenskapen med varandra. Och det står så här i första Korinthierbrevet 11:23. Paulus säger: jag har själv tagit emot från Herren vad jag har fört vidare till er. Den natt då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa: detta är min kropp som blev utgiven för er. Gör detta för att minnas mig. På samma sätt tog han bägaren efter måltiden och sa: denna bägare är det nya förbundet i mitt blod, så ofta ni dricker av den, gör det för att minnas mig. Så ofta ni äter detta bröd och dricker denna bägare, förkunnar ni Herrens död till dess han kommer. Så nu vill vi, det bröd som vi nu har brutit, finns med i vart och ett av de här paketen. Det vin som vi har hällt upp, det finns med i vart och ett av de här paketen. Och det vill vi nu be för och välsigna på ett speciellt sätt. På samma sätt som när Jesus, när de skulle ge mat till tusentals människor, så bröt han brödet och så tackade han Gud och välsignade det. Och sen bar lärjungarna ut det. Det var inte Jesus som bar ut, utan sen tog lärjungarna det och distribuerade till folket. Och på samma sätt så blir det nu också av det bröd och det vin som har välsignats härifrån, kommer nu lärjungar, kommer nu de som finns med i detta att bära ut till många platser i Skövde. Och så kommer vi nästa söndag då att fira nattvardsmåltid. Nu ber vi för brödet och vinet. Fader, vi tackar dig för det dyra Jesu blod. Hans blod utgöts för våra synders skull. Han tog straffet, han blev gjort till vår synd, han tog vår död. Och vi tackar dig, Fader, att det var istället för oss, för att vi skulle leva. Och genom hans dyra blod få förlåtelse, rening ifrån all skuld, ifrån all synd, ifrån allt som vi känner att vi ångrar att vi sagt eller gjort. Kanske har ångest över. Men också det som vi inte ens är medvetna, men som också är synd. Tack, Fader, att vi genom det dyra Jesu blod
får en fullständig rening och en gemenskap med dig. Vi tackar dig också för hans dyra kropp, för såren han tog på sin kropp. Att på samma sätt som brödet bröt sönder, så bröts hans kropp sönder, och genom hans sår har vi blivit helade. Jag ber Fader, om någon behöver helande från någon sjukdom, så ber jag Fader om en helande kraft över detta bröd, så att det får gå ut ett helande och en läkedom också till sjuka kroppar. I Jesu namn ber vi. Amen. Amen. Ta emot brödet och vinet. Vi ska avsluta vår gudstjänst här. Vi vill tacka dig som har varit med. Välkommen tillbaka nästa söndag återigen till online gudstjänst.